Okej, god morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det fredag, 18 december, klockan är 09.50. Och idag får jag freaking jullov. Alltså vi ska bara till skolan nu, äta gröt och sen så ska vi göra någonting i klassen. Men ja, jag har helt enkelt sminkat klart mig nu. Ni ser, jag har lagat lite ögonskugga. Okej, det blev ganska mycket mer än vad det var igår. Jag har planerat att göra typ samma. Men jag måste se nu ifall Ellen och, eller för att Emma är vakna, för att jag tror typ att de har försovit sig. Ellen har inte varit på Snap. Jag ska ringa och se om Ellen är vaken. Hej. Hej, är du vaken? Jaha, jag trodde inte, va? Jodå. Då du inte har varit på Snap, så jag bara okej, hon kommer inte kom. Ja, ja, okej. Okay. Om hur länge ska du få? Jag har alltid hållit på. Jag packar in veckan nu bara och sen får jag. Okej, okay. Ja. Jag vill bara se ifall ni far nu. Men yes, okej. Okay. Jag ska... Nej, jag har inte startat ännu. Men jag ska gå ner nu och bara lägga på skorna och så får jag. Okej. Hej då. Alltså, min den här parfymen, den här Ariana, har då tagit slut. Och jag vet att jag ska få en stor födelsedagspresent. Men den här är så fin, så jag har den här som prydnaden. Men jag hittade att jag har inte använt den här. Det här är Beyoncé's parfym hit. Och alltså den luktar ju på riktigt skitgott. Den tar vi nu. Yes, men jag ska se ifall jag ska ta några bilder idag också. Så det ska vara ganska nice, för jag slutar ju ändå så tidigt. Men nu tänker jag visa dagens outfit. Och det är då helt enkelt en sån här. Jag tänkte att den här kan jag ju ta. Så ska jag ha de hennan bootsen som går dit. Från en av KD. Men om jag ska ta bilder så tänker jag att jag ska typ få se. Eller typ få köpa ett par sån här svarta. Vad heter det? Strumpbyxor. Eller vänta, jag får se om jag har. Okej, jag hittade ett par svarta strumpbyxor. Eller som mamma hade. Så det här blir shit nice. Och så har jag det i skorna. Och så får jag nu. Oh my god, jag tror jag såg Ellen precis kör förbi också. Så att hon är också lika sen som jag. Liksom klockan är kvart över åtminstone. 20 över till och med. Jag tror vi ska som alltså lektionen börjar 9:30. Nej! Oh my god, när vi börjar 10. Fan, jag tror vi åt. Oh my god, nej. Hallå mina vänner. Hej, jag vet inte vad ska jag på. Yes, alltså, men... ja. Alltså jag orkar inte smink mig när man har mask på. Det känns jo, också. Nej, det är sant. Det är sant. Jag gör det bara för att jag vloggar. Ja. Men alltså, se, det blev lite mer. Jag skulle ju ha samma ögonsmink som igår, men det blev lite extremt. Det nej, ser, men det är bra. Det alltså, jag tycker som, det är bra. Men alltså, jag tycker att det ser ut som att jag har blå tiror. Helt ärligt. Nej. Hej, så det är svårt, för du hade ju jättelite igår. Ja, okej. Okay. Ja. Jo, alltså, jag vet så det. Att det inte är synd. Nej, jag vet. Jag såg det sen, men... Men och jag. Men vi har jullov. Just det. Vi har varit här och tagit bilder på mig. Och så hade vi värsta åskådan. Vad ska ja. Du göra nu då? Nu ska jag nu inte göra så mycket. Alltså vet du, jag till och med, alltså jag redigerar så mycket att jag redigerar gårdagens vlogg igår färdigt. Men gud, då måste du lägga upp den. Så du... Ja, fast alltså, jag har filmat ut 4 dagar i rad. Ja. Och jag har redigerat alla de 3 vloggarna. Fattan. Ja, fattar du hur fast det går nyss? Men det, jag gör inget annat än att redigera. Mm. Så att jag har över jullovet, för att jag kommer inte göra någonting. Ja. Ja. Yes. Så att den här kommer på julafton. Den här? Ja! Vad fall. Oj! God jul mina vänner! God jul! Nej, men det här är ju perfekt. Vi har ju snö här idag i alla fall. Ja. Parfa! Och så kommer får säkert vara helt blött och grått och brunt. Ja, men här får ni lite. Men nu? Ja. Men det passar ändå bra när vi ikväll ska vara så. Vi får ha typ tomteluva på. Ja. Och så super vi. Men... Let's go, Jim. Ja! Surprise, surprise. Ja, men det är nice. Och sen ikväll, är det runt 6-7 tider? Mellan 6 och 7 ska vi ha hos Fatema. Ja, men det blir bra. Alltså vi ska ha alla varsin drink. Som vi ska bjuda på, så det blir skitkul. Det blir skitbra vloggmaterial, tror jag. Ja, det blir jätteskej. Ja. Kommer Jona idag också? Ja. Kommer han sen efter, eller? Jag vet inte, alltså...
Alltså han ska hit med Kevin, men han får vara hem hos mig själv då bara. Alltså det får bara vara så. Men nu får vi. Hallå. Vi syns ikväll. Vi gör det. Okej, så nu har jag då kommit till bilen. Klockan är faktiskt så mycket som 12.05 nu. Jag och Ellen stod och pratade en stund. Så nu har jag skitkalla. Vänta, hur ska jag se? Hallå? Vad händer? Hallå? Har jag alltså på riktigt glömt hur man lägger på bilen? På riktigt? Alltså måste jag på riktigt ringa och fråga hur man lägger på den här jävla bilen? Så nu blir jag ju fan irriterad. Hej. Hur lägger man på bilen? Alltså nyckeln går ju typ inte att vrida, så jag fattar inte problemet på den här. Kommer du ihåg hur du gör när du är i lilla bilen? Hur vrider du? All rattlåset får inte gå, och då måste du lite göra så du drar ratten lite och vrider. Ah, no, nu. Okej, tack. Alltså jag blev så confused. Jag bara, hur vet jag inte hur jag lägger på bilen? Okej, bra, tack. Hej då. Det här var ju konstiga så jag var med om, men okej. Men nu får jag helt enkelt hem, så ser vi vad som händer. Och alltså mina lockar, de är skit nu. Alltså jag tror jag måste lägga i hår igen liksom. Alltså det är alltid så här, det är så jobbigt att det är fuktigt. För liksom allt förstörs direkt, liksom mina fransar också. Ni ser, det står inte upp någon mer och jag hade liksom böjt det. Så det är därför jag typ inte heller kan använda mascara, för att alltså de får ner direkt när de blir fuktiga. Men ja, just det. Jonas ska ju komma hit. Fan, jag måste städa rummet då. Usch, det har jag så ledo på nyss. Alltså det är ju städat ganska nog. Alltså, ni ser här. Det är som ändå bra. Men jag måste ju dammsuga och shit. Och jag skulle egentligen behöva få till pulsen och städa. Så jag tror jag ska göra det. Jonas ska komma hit med hans kaveri. Så vi ska få till stan typ. Så jag kommer ändå inte träffa honom på ett tag. Jag tror inte ens att jag kommer träffa honom innan jag får ikväll på det med flickorna. Men jag vet inte riktigt. Alltså jag är så ovan att ha ögonskugga. Och speciellt det här. Det känns som att jag skulle ha typ en blå tira på mig. Det här håret, hur ska jag fixa det? Alltså senast jag lagade i det igen så blev det ännu värre. Borde jag bara lägga det upp i en bulle? Eller kommer jag ångra mig? Ja, jag vet inte. Så jag tror faktiskt... Nej, jag måste nog städa rummet först. Men jag tror att jag ska byta om, för att det är någon... I alla fall ta av mig det här, för att det här går ju så lätt sönder här. Om jag går runt med det. Men alltså det här blev faktiskt shit nice outfit. Och det blev ändå riktigt bra det jag ville laga. För att det såg ändå lite mer juligt ut än vanligt, för man såg ändå snön. Så det var skitbra. Okej, nu städar vi. Så där, nu är det då klart. Den här ska jag ut och kasta och det här ska jag lägga i håret. Men yes, jag har då dammsugat hela övervåningen och sådär. Och så har jag bäddat nu. Jag vet inte hur det här blev, men... Alltså det blev ändå bra, jag hittade ingen till vit kudde, men det passar ju ändå bra. Alltså gud, den där har blivit gul då. Men yes, så här blev det här. Jag lagade ju upp i förra vloggen den här och den där då, hyllan. Men... Nu ser det nog helt bra ut. Okej, så nu är klockan 3. Och jag hade lagat upp på det så här, så jag fattar inte vad hände här. Morgon. Men jag ska föna det lite ovanpå, eller så att det blir varmt. Och så där. Så då kanske det formar sig alltså som med värme då och shit. Men jag tänker att jag efter nu ska fara och städa.
För jag har så mycket annat att göra. Jag måste göra det, men jag har försökt hindra mig från att inte göra det nu typ ett tag. Alltså jag har inte gjort ett shit. Vad har jag gjort? Alltså jag kom hem lite över 12, typ 12:30. Vad har jag gjort sen det? Typ städa lite. That's it. Ja, men jag tar någonting att äta nu innan jag får. Alltså jag blir verkligen ut. Men jag får göra det snabbt nu bara. Och jag kommer se ut som ett får. Alltså jag kommer få dit så här och bara. Hola! Men det här funkar ändå bra. Woohoo! Oh my god. Okej, okay, yes. Nu har jag kommit hit. Alltså jag måste lägga, vad heter det, huvan på för att, alltså jag kunde inte gå så här och bara, hallå. För det är alltid massa folk när jag kommer hit. Jag fattar inte. Nej, yes. Jag glömde också att ta med högtalaren och jag har inte några AirPods eller liknande så att vi får nu se hur det går. Men nu ska jag helt enkelt städa. Konstigt nog skitsnabbt idag, klockan är liksom 4 nu. Men jag fick ta det riktigt snabbt nu för att precis, såklart, precis när jag kommer hit så är Jona i vad, eller han är som sådär, ska jag komma nu? Men, yes. Men så jag ska nu få med den här roskisen till dagiset. Och så ska jag få hem och typ äta någonting och sådär. Så får vi se hur de här lockarna blir också sen, hoppas det blir bra. Se när jag kommer hem. Se vilken så söt det är som ligger i mitten. Okej, nu ska vi se här. Ifall det har blivit något bra. Alltså det är ju definitivt inte lika galna lockar som första gången man lagade. Jag fattar inte varför det blir så. Alltså fast när jag sover liksom, eller har på det lika länge som då jag sover. Alltså jag fattar inte, andra gången så blir det inte alls lika. Men nu ja. Okej. Okay. Jag vet inte, vi får se hur det blir. Nu ska jag sminka om mig i alla fall. Men det blir väl säkert bra. Sen ikväll ändå lite bättre. Alltså jag fattar, har jag lagt på den? Betyder det inte räcka att den är på? Gör den är på. Du är som hade fått den. Jag lovar det, så ut som hade fått den. Vad vet jag? Jag ska berätta var vi är nu. Ja, vi jag ska filma mig själv. Ja, du ska filma mig själv. Ja, men jag vill att alla ska komma med. Elin är här. Hos mig annars. Och Ida är här och hon där. Hon är bara här. Och vi tror att Ellen kom just. Eller? Ja. Eller vem var det? Eller jag öppnade. Jag vet inte, jag svarar inte. Jag öppnar bara dörren. Får se. Hallå! Hallå! Vem ser här då? Nej men alkisen! Vad ska vi ta här? Vad är du för nykterist? En nykter ikväll, julimorgon. Nej, va? Julimorgon? Nej, vad fan, det är påsk. Det är jul så då. Det är jul så. Lita på honom. Ja. Jag ska ställa dig i kylskåpet. Men gud vad ställa vi är. Vi står här och... Okej, drink number one. Du får berätta vad du gör nu också. Ja, men... Glasgrej. Så jag kommer inte att sätta här. Det går bra nu. Jag ska där. Okej, okay. Jag känner för att jag vill lägga tequila först. Alltså det här känns så konstigt, ska jag tala med mig själv? Säg vad du ska, jag klipper ju. Så säg bara vad du gör. Ja men jag var så här, jag bara visar så här bara. Men, nu lägger hon i apelsinjuice. Men jag tror att... Okej. Gud vad jag lyfter till hela. Varför fick du den mer än de andra? Är den till mig för att jag inte kan dricka? Jo. Vad bra okay. Du vet själv. Är det si? Sitt ut. Okej, är det... Vad fan är det så?
Vad är det? Sirap. Det är granatäppelsirap. Men vänta, måste jag liksom shake och shake. Det gott. It was at this moment that he knew. He fucked up. Varför ser du ut så? Jag ser ut för det. Jag ska inte se ut så! Nej! Vi lagar en ny drink. Nej, få se. Jag tror det ska vara i botten, tror jag. Ska det vara i botten? Ja. Det här får inte komma med i vloggen för att det är det jag gör. Jättesnyggt. Det här blir Fatema, vill du? Fan, Fatema! Den kanske flyter upp. Isen är i vägen. Men lägg det på en is. Eller så lägger du det typ på kanten. Nej, nej, ja. Det ser äckligt ut. Här är dagens snacks. Och berätta lite om det här, Elin. Ett spel. Jag brödsmälte på Aukia. 400 frågor för med tjejerna. Och så är det typ så här 4 frågor per kort. Ja, ja. Ja, men det blir... Ta ett exempel här. Okej, första frågan. Skulle du gå med på att sitta i fängelse i 5 år och du fick 5 miljoner efteråt? Du plocka av glasen och sen plockar du på dig igen. Nej. Du kommer tatt det. Nå. Du vet på riktigt, du vet själv du kommer tatt det. Nej. Heller du, vad bra du tror på henne nu. Wey! Det där ser ju helt bra ut. Ja. Och så du det hette tequila sunrise. Ja. Men kom hit nära med kameran. Gör man det. Men det är så bra ut på bil så att, exakt. Men jag har ingen glasskopar. Så att vi får nog se hur det händer. Men det är så. Hej på tema, har du sån här proffsgrejer? Jag vet inte, jag vet inte, alltså det är så. Ja, I know the feeling. Nå ja. Drink trä. Jag ska då göra mojitos. Får se hur det här går nu då jag inte har rom utan jag har vin istället. Undrar om hon har kärder här. Oj, ser du? Det känns jättekonstigt att prata med en kamera. Okej, okay, vloggen. Nu ska jag köra upp live. Det är bra, Elin. Nå ja. Vad sned den här kniven. Oh my god, det här luktar så gott. Jag älskar lime dock. Ja, no. Alltså det är som så fräscht. Nej, sätt. Aj, Belgien. Jag kan inte den här låten. Julinspirerade sangria liknande ja, dricka med rödvin som det är röd äppel och med apelsin. Satan. Mm. Vad är det hängen? Äppelsider. Jaha. Ja ja. Alltså gud, det här ser ju så impressive ut. Det är de här flaskorna. Så kommer vi med. Hej. Ja.
god. Alltså det här ser lyxigt ut också. Vad är det för, vad heter det? Alltså, oj. Stänger och här som kärnanis. Anis, jag vet inte. Hur den där kärnan. Alltså det är som det är julliknande äppel. Ni vet inte, det är röd som heter naturligt. Alltså den som är ganska mjuk. Apelsinjuice. Och den där apelsinen. Vad har jag i? Rödvin, okej. Äppelsider. Nice. Cheers. Jag tar då. Oj, gud. Jag är skitnervös, jag vet inte vad det smakar. Alltså, what? Det här var ju hur? Jo. Vad? Men vad fan? Skulle jag? Sensor. Du behöver inte visa hela världen om det. Ja, och den här. Jag sa att vi skulle ta en vanlig vodka. Sen är vanlig. En 0,35. Men det blev det här. Det blev mint, men... Nåja, jag har ingen, jag bara kollar på ett recept. Nej, jag har inte kollat på ett recept, jag får reda på vad jag ska lägga i. Så jag improviserar, kör lite på känsla sådär. Du kan ju ta ett shotglas och ser du lite. Så ser du, jag får lika i alla. Ja, och så ser du lite proffsigare ut. Alltså, Ellen! Måten är så olika här. Ena är understreck och andra är tosen. Alla är samma. Det är bara när man får i. Livet är inte alltid perfekt. Och livet är orättvist. Hey, bartender. Ellen som kommer in i sitt mål nu. Den här har lite för lite. Går det bra eller? Jo. Okej, sen har vi sånt här. Och det kan vi lägga lite mer av. Det är inte lika snart. Blandar vi så här. Så den här kommer ju bli grön. Okej. Det här häller vi av på känsla också. Jag kastar det. Sådär. Oj. Ja. Men det var jätte ojämnt. Det här ser ju ut som Shrek dricka. Ja. Det är temat. Hej, det är ju jul idag. Ja, i bloggen. Just det, det är ju julafton i bloggen. Jag har tänkt ta sån här lite jultema som jul. Jo, men äpple är ju lite jul. Ja, vi skulle ha haft tomteluva. Ja. Man, vad händer med det? Nej, men varför tar jag det? Det här ska jag inte ta. Ta det sån här istället. Men ser ni vad fint det är? Ser faktiskt ganska tjusigt. Men jag har inga dekoration som ni alla andra har haft. Jag måste ju se så jag var jämt. Ja. Ytterst viktigt. Sen äppeljuice. Alltså så stor skillnad det blir ändå. Jo. Det blir typ gud. Det ser typ ut som päron. Den här ser vi mina och smak ser bra. Oj jävlar. Var det starkt? Nej. Surt. Vi lägger lite. Eller? Vi lägger. Lite starkt. När det är konstigt då är det bara att lägga i mer starkt. Så blir det. Eller kanske inte så starkt. Det är ju ändå starkt från förr. Liksom. Jag är stark. Oh! Men det här är jävla. Oj, den där slintar. Men vad god, den är speciell smak. Nej men gud, ska jag prata här nu då? Ja, okej, du får berätta vad du ska göra. Yes, jag ska göra så här pink lemonade margarita. Ja, ja. Nej gud, nu börjar spisen prata med mig. Vem av oss ska köpa en lapdance på en strippklubb? Det var så. Och så, ja, så nu är jag då liksom ta och rulla de här i salt. I salt, ja. Ja. Du gör det inte i alla fall. Nej, inte på det, man gör det liksom i slutet. Oj satan, det börjar bli råddigt här. Ja, jag tycker synd om att jag är med imorgon, men ja. Sätter vi lite tequila. Det håller på att falla här på andra. Oj. Sen vattenmelon som är soda. Jag kommer inte köra.
Och jäklar, det här ser ju som en operation. Ja, men det gör ju det. Operera en citron. Alltså det ser ut som en riktig såhär partydrink. Oj fan. Ska vi ta om gång? Nä. Fan Fatema, nu har du gjort det suddigt igen. Alltså. Okej, hörni. Skål för den sista drinken. Skål. Smakar till gila här som här. Va? Jag har smakat att du har doppat i etiketten. Nej, det gjorde jag. Nej.